2022 var ett år fullt av möjligheter, men också av utmaningar. Rysslands invasion av Ukraina präglade hela energisektorn och det tvingade oss att snabba på vårt arbete med att ställa om. Inflationen och räntehöjningarna påverkar såklart även oss, precis som det påverkar hushållen och företagen som är våra kunder. Därför måste vi göra rätt prioriteringar i samspel med dem, för att samtidigt kunna fortsätta vår utvecklingsresa. Energibranschen är kanske den mest spännande branschen man kan jobba i just nu, och vi stärker vår verksamhet med nya kompetenser hela tiden. Vi jobbar på uppdrag av Trollhätteborna, och i grunden handlar allt om att bygga ett hållbart samhälle. Och i det arbetet är alla mina kollegor på Trollhättan Energi lika viktiga. Nu ska ni få möta några av dem. Det här stora projektet i Hjortmossen är en del av vattenpaketet som vi har tagit fram där vi gör många större investeringar. Och i det här projektet lägger vi inte enbart vatten- och avloppsledningar, utan vi ser över el, fiber, fjärrvärme. Nu står vi vid riksväg 44, inte så långt ifrån Stallbackarondellen. Här ska vi bygga en solcellspark. Den kommer bli ungefär lika stor som 6 stycken fotbollsplaner. Och ge ungefär 3,4 miljoner kilowattimmar per år. Nu är energi- och miljöfrågorna verkligen på tapeten. Och det är mer viktigt än någonsin att utbilda framtidens unga Trollhättebor till att bli mer klimatsmarta. Under 2025 kommer vi att placera ut helt nya avfallskärl vid din villa och fritidshus. I det här nya systemet så kommer du ha alla förpackningar hemma vid din fastighet. Så totalt sett så blir ju allting mycket enklare. Vi säger välkommen i gänget till Trollhättan Energis egna Siri T. Streamy är alltså själva guiden på webben där vi har samlat alla leverantörer. Det har vi gjort för att det ska vara lätt för dig som fiberkund att teckna avtal som passar just ditt uppkopplade liv. Det var en häftig känsla. Vi har ett omfattande projekt för oss här på Arbetstorp. Det handlar både om att den intagna kapaciteten ska öka med 40% och samtidigt ska vi reducera våra utsläppsvärden, de övergödande ämnena primärt, ner till Göta älv med 40%. Då har vi agerat som det är ett riktigt strömavbrott och så har vi kört ut ett reservkraftsaggregat här just nu då. Kan vi köra på som vanligt? Det är bra. Det är gott. Tack så mycket. Hej, hej. Då har vi vatten. En stor fördel med vår fjärrvärme är att det faktiskt är ett helt lokalt system. Där vi både kan producera och leverera fossilfri värme oavsett vad som händer i omvärlden. I och med att vi har det här nätet och vi är uppkopplade mot våra kunder så kan ju vi faktiskt ändra och anpassa oss och byta insatskälla. Redan idag så har vi ju flera alternativ. Vi har flis, vi kan köra på el, vi kan köra på bioolja. Det finns ju massa olika alternativ. Strömavbrottet som tidigare idag drabbade Trollhättan nu är åtgärdat och strömmen är tillbaka. Vi gör ju detta för att skapa ett hållbart samhälle och för framtidens Trollhättebor.